Är du kär i någon? Oh, wow. Kan väl vara. Man vet aldrig. Det är ju lite hemligt då. Vad är den bästa julklappen du fått? Jag fick så här 20 strumpor. Och jag bara, oj, så här, jag blev jättebesviken. Jag bara, aha, så här, vad ska jag med dem till? Jag har ju ganska många. Så la jag dem ner i en låda så här, jag bara, märkte ingenting. Och sen när jag skulle ta på mig dem typ dagen efter så ser jag att det ligger så här, typ så här 500 spänn i varje strumpa. Jag bara, det var nice, det var good times. Men gröt du senast? Gröt. Grät. Ja, när jag grät senast. Det är inget sånt där jag kommer ihåg. Så det var inte så länge sedan. Eller det var länge sedan.